Vi är på södra Säll i Värö, vid massabruket. Vi tar hand om all ved, barkar den och hugger upp den till flis. Och sen blir det ju då lite restprodukter av bark och flis och sånt här som vi hanterar med lastmaskin. Vi roterar runt här, så man kör lastmaskin och man kör timmertruck och man sitter inne i flisfabriken och övervakar processen. Så det, man gör lite olika saker. Vi har sedan ett och ett halvt år tillbaka och vi fått denna jungbymaskin med OilQuick-fäste för att slippa gå ut och koppla hydrauliken till 3D-funktionen manuellt, utan allting sköts inifrån hytten. Rent och lite snyggt och vi slipper springa upp och ner. Ja, vi valde OilQuick. Det var väl att vi var lite sugna på att testa detta. Vi var lite tveksamma i om det skulle hålla här i våra miljö. Här jobbar vi 6-skift, det går ju dygnet runt och där är ju rätt så många olika förare. Så att det var våra farhågor från början att det här skulle inte hålla. Men det har det gjort. Över förväntan är det faktiskt. Innan vi hade oil till kvick så kanske man kopplar på högtippande skopa och sen så ville man byta skopa, men man drog sig lite för det, utan man kanske gjorde något jobb med den högtippande som vi hade passat bättre med en vanlig skopa. Idag går det ju lika fort att ställa av den här högtippande och så tar den skopan du vill ha.